33-22 eller 42-22? Enok har 2000 kronor och sparar 250 kronor varje månad. Så hur mycket har han efter 5 månader? Så 2000 från första början och sparar 250 varje månad i 5 månader. Så har vi 2000. Och därmed 25 gånger 5 är 125 och sen finns en till nolla. 3250, så det är 3250 kronor per bil. Skriven formen för hans sparkapital S efter x månader. Så sparkapital är lika med 2000 från första början, därmed 250 i x månader.